Det är en här. Oj, det är du! Varför skjut? Safe stans här. Är ni nu, ställa? Nej, bakom väggen. Vänster, vänster. Han kommer nära. Där. Yes! En vid fyra, easy win. Ja, en vid fyra. Ja. Ja, fast jag körde solo. Ja, jag och Gustav och Basse. Jag körde en vid fyra hela vägen. Vi körde en vid fyra nästan hela vägen. Ingen ström i 7 minuter. Jag tog hjälp. Pushar till höger. Döda han framför oss fort. Kör på hon. Han har höger. Döda han. Han höger. Döda han. Han är ett HP. Död. Den tillbaka på scenen dock, tror jag. Eller var det han? Han bakom scenen. Och beredd... Gömde vi Bronco. Bronco. Där borta. Ja, bilen då. Jag antar att det där, det är ju den vägen de där kom. Ja. Nej, där är den. Giga. Springer över gatan här. Ja, de är taket där, orange. Och nu var de där byggnaderna gick. Kommer två stycken då. Ja, det var du. Robin. Nej, jag sköt fel. Döda. Jimmy, vänster hand. Det är vänster. Det är vänster mus. Höger hand är höger mus. Nej, 145. 1, 2, 3 nu. Jag ska inte vänta jag då. Jag rushar mot dem. En ner på mig. Han revivar killen under sig. Ja, jag ser den. Jag ser här. Kasta en granat. De är där. Visst är där framme bland dem. Visst är den här. Shit. Jag är nere. Gå ner hit. Ja, jag kommer. De hjälper nog. Jävla mycket skott. Jag ser en kille. 130 på en sten. Knockdown direkt. Alltså vad fan. Och... Nej fan. Fuck. Robin, han kommer. Fan. Tosilla, stå helt stilla. Jag ser två. Jag ser en också. Jag ser båda. Jag ska försöka ta ut någon ruscha. Jag vet inte vad ena killarna. Det är... En kliver mig, de bara springer. Jag kommer. Mocka en. Vad fan gjorde de? Någon kommer. Ja. Jag ser dem, där är det. Döda dem. Skjuter ena killen. Knocka en. En annan blir skjuten från sidan också. Döda han. 280 enkla. 285. Ja. Det är 2-2. Knocka enkla. In. Jag är inne. Enkla då. Båda då. Men det ser man. Okej. Där är det. Då båda. Döda enkla. Enkla borde vi... Båda måste rött. Båda måste rött. Enkla kvar. Vänta här då. Vänta måste då. Vara över oss. Ja, tjena. Ja. Bok upp 190. Ja. GG. 7. 8 kills. Bra. För sent på piss länge ju.